Vi ska fortsätta. Den här, det här avsnittet handlar om delbarhet och primtal. I kap eh, årskurs 7 så har ni den här reglerna som ni ser här på rit rutan. Så om ni har ett jämnt tal till exempel eh, så kan man hela tiden dividera det med två. Så till exempel jag har Eh, jag ska bara ta fram min penna så att ni ser. Till exempel, jag har en penna där. Till exempel 92 eller 98 till exempel. Där är jämntal då. Så kan man dividera den med 2 Det är lite svårare är tal vars siffersumma är delbar med 3. Så om man adderar den, 9 plus 8, alltså 98 är 9 plus 8, då får man en 17. Om du kan dividera den här med 3 så kan också dividera med 3. Hela den här med 3. Men det går inte, därför för 17 kan man inte dividera med 3. Så du kan inte dividera den här med 3. Femman är tal som slutar med 0 eller 5 som jag har 105 så kan jag dividera den med 5 och så tittar vi här nu 1 plus 0 plus 5 det är 6 men här kan vi dividera med 3 så det här talet, 105, kan man dividera även med 3 inte bara med 5 och sen 6 då, om du kan dividera 3 och 2 till exempel. 96 till exempel. Den här kan man dividera med 2. Och sen den här också kan man dividera med, med 3. Därför att 9 plus 6 är 15. Och 15 kan man dividera med 3. Så om man kan dividera med 2 och 3, då kan man dividera också med 6. Så 96 kan man dividera med 6 och 10 det enklaste så länge det slutar med noll alltså 10 eller 110 eller 5110 då kan man dividera med 10. Okej, okay. ska vi titta på ordet primtal som ni har här nu. Det har någonting att göra med del delbarhet. Och varför det? Därför att primtal kan man tänka att ett tal som en produkt till exempel 6. 6 kan, kan man dividera med. Kan man göra som produkt som 6 gånger 1 och sen 3 gånger 2 så ser man att 6, 3 och 2 kan man, och 1 kan man dividera 6 med. Till exempel 6 dividerar med, med 3, det går bra. 6 dividerar med 6, det går bra. 6 dividerar med 1, det går bra. 6 dividerar med 2, det går bra. Då 6 är inte primtal. Den heter sammansatt tal. Primtal om till exempel 5, har vi 5 här. Och då kan jag bara hitta 5 gånger 1, så jag kan bara dividera 5 med 5. Eller 5 med 1. Om det är den, då heter den primtal. Eh, Primfaktorer då, vad är det? Till exempel om ni ska, jag ska, ta bort dem. Om ni ska titta på en, en eh, 24 till exempel. Så kan man, man fakt, ha faktor med den, med 24 och 1. Och då kan man ha också 12 och 2. Och det kan man också 6 och 4, 2 och 2 menade jag. Och sen kan man göra också 3 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Det är också 24. Den här är inte prim. 12 är inte prim heller. Den där är inte prim heller men 3 och 2, alla dessa är primtal. När man har bara primtal primtal i din, ditt, dina faktorer då. Då heter en ja. kunna <haha> Till exempel då 6 och 8 så har vi 6 och 3 gånger 3 gånger 2. Det är sammansatt tal därför vi kan hitta 3 och 2, 8 och den här Okay, jag kan hitta också en penna där. Den här. Det är primfaktorer. Och den här. Det är också primfaktorer. E Faktorträd är ett verktyg som man kan använda för att hitta, för att hitta primfaktorer. Då. Till exempel 30 kan man ha 2 gånger 15. Det är redan prim och sen 15 är 3 gånger 5. Det, alla dessa 3 är primfaktorer då som ni har där. Det kan man också på det sättet. 30 är 3 gånger 10 så har man 2 gånger 5 för att faktorisera den. Men ser du att vi har 2, 3 och 5. Vi har också 3, 2 5. Det är exakt samma. Även om ni gör 5 gånger 6, det är också 30. Och sen 3 gånger 2, det är exakt samma och primfaktorer är exakt samma oavsett hur ni gör. Hur faktorträd ser ut. Då får ni exakt samma svar där. Och, och ni ser där, nu vi har uppgifter där och ni ska prova att förstå vad jag har gått igenom och sen svarar ni på de frågorna. Och eh, om ni kan inte det så jag kommer att göra i framtiden, inte nu. Men jag kommer att göra framtiden med sådana eh, här då, uppgifter. Jag går igenom dem, men inte nu.